Ja, han är där ute. Han är trött. Ska jag hjälpa dig eller? Akta spö bara. En öring. Är det inte det? Ser ut att vara en öring. Ja. Du vill inte? Jävlar, han har svårt luren gått. Det är en öring, va? Ja, det är en öring. Det är en öring, va? Lite... Vänta, ska jag... Jag har filmat, ja. Ja.